Hej alla fina yoga-vänner! Är det någonting som jag har hört under de åren som jag har yogat så är det det här med att sitta i lätt meditationsställning. Och man kan ju tro att man inte ska få ont av att yoga men faktum är att ibland så kan man få ont i ländrygg och höfter. Jag har av egen erfarenhet, för några år sedan hade jag väldigt ont i ryggen så hade jag svårt själv att sitta just i den här ställningen. Så den här videon den är för dig som känner att det är svårt att sitta i lätt meditationsställning, som får ont i yogan och kanske inte ens vet riktigt vad det är i yogan som gör att du får ont. Det kan finnas andra orsaker också i och för sig, men just i den här videon så ska vi fokusera på hur du sitter i lätt meditationsställning utan att få ont i ländrygg och i höfter. Så har du lite kuddar och sådär, jag har bullat upp lite här, så ta fram dem så ska vi köra igång med att sitta bekvämt i lätt meditationställning. Mycket hänger ihop i våran rygg, och våra höfter och ländrygg. Så det som jag märker väldigt ofta i, när man sitter i lätt meditationsställning, det är att knäna oftast är högre än höfterna. Jag sitter så här antingen parallellt med benen, så här, eller också så har jag den här ställningen, jag kommer att prata lite mer om den alldeles strax. Men det som händer oftast är att man sitter så här, man är stel. Vi är ju faktiskt inte vana med att sitta i den här ställningen, vi sitter ju på stol. Så det är inte konstigt att det känns obekvämt och stelt och sådär. Helt normalt skulle jag nästan vilja säga om man inte sitter så här <laughs> ofta. Då. Men det som är, det är att knäna är lite ovanför höfterna. Högre alltså, än höfterna. Höfterna här, så knäna här. Och då blir det som en gravitationskraft som drar de här neråt och då kan det kännas här bak Antingen i höfterna, kanske upp i ländryggen Nu sitter jag på en kudde, jag sitter faktiskt alltid på en kudde när jag sitter i lätt meditationsställning. Inte så mycket yogaövningarna faktiskt, för där känner jag att det är lättare och det känns bättre att vara utan kudde, men det där är helt individuellt. Men när jag sitter och mediterar till exempel, eller gör olika andningsövningar, då sitter jag alltid på en liten sån här kudde. Det som är då, när man sitter på en kudde, det är att man kommer upp lite grann. Nu är den här ganska liten, men det räcker för mig. Det är att man kommer upp lite grann och det blir en annan vinkel i höfterna. Så det är om du känner att du är redan ganska mjuk i höfter och att det känns bra i ländryggen. Då kan du ta en sån här liten kudde. Du kan testa det först. Man kan ta en vanlig soffkudde och stoppa in, vika ihop och bulla upp. Det går jätte, jättebra. Sen har vi andra kuddar också som man kan använda, som jag tänkte visa lite här och rekommendera som vi använder oss av i våra yogaklasser Det finns såna här lite större bönformade kuddar De brukar, alltid när man köper såna här kuddar så är de ganska rejält stoppade så de kan vara lite hårda Jag tömmer alltid rejält mycket så att de blir lite mer slappa och mjuka men det beror lite på hur det känns där man sitter på det. Så töm inte ut allting på en gång utan man tömmer ut lite taget och så testar man och tömmer ut lite och testar igen. Så den här är också rejält tömd kan jag säga. <laughs> För att den ska formas sig lite bättre. Så när man sitter på den här bönformade, då får man lite stöd här under låren. Så kan det kännas bättre, bara det. Kan göra att du känner att det känns bra i ländryggen. Okej, okay, vi går vidare till nästa tips. här då. Men om du fortfarande sitter och du kanske fortfarande har knäna uppe i luften eller du känner fortfarande att du har ont i ländryggen. Då är nästa tips det att stoppa någonting under knäna. Antingen om du har klossar eller om du har kuddar som du stoppar in. Så man stoppar in dem så här. Så får benen vila och då slipper man den här tyngden som gör att det blir ont här i ländrygg och höfter. Så det är ett väldigt bra tips att stoppa upp någonting under, så man liksom stöttar upp här under knäna. Så det är den. Ett annat tips, det är, jag går bara till mig själv här nu, att jag sitter oftast på samma sätt hela tiden. Jag har alltid samma ben framför och alltid samma ben bakom. Och Det här kan ju göra att man får en liten obalans liksom på de olika sidorna. För Det är skillnad att ha ena foten framme och den andra bakom. Så Det är att du ibland liksom skiftar, så att den andra är framför och den andra är bakom. Eller ja, om du har korsade ben, att den ena är under och den andra är över. Och där kan du skifta egentligen när du känner för att När du känner att det börjar strama lite, att du ändrar ställning. Och Det är ju faktiskt inte förbjudet att sträcka ut sina ben heller. Så att sträcka ut benen, skaka loss lite grann. Man kanske får inte i knäna eller man känner att det börjar strama lite här bak. sträcka ut benen och så tillbaka igen. Många vill sitta på golvet i lätt meditationsställning fast de egentligen får ont. Och här skulle jag vilja ge dig som en liten uppmaning att visst, det kan vara bra att träna ibland att sitta på det här sättet för att mjuka upp kroppen. Jag märker det i mina klasser att många sitter på typ den här kudden som jag sitter på nu i början, kanske fyra, fem första gångerna och sen börjar det släppa lite grann. Så med träning så kan man bli, absolut bli mjukare i höfterna. Men man ska inte heller var orolig för att kanske sitta på stol. Det är inte förbjudet att sitta på stol i yogan. Så I många övningar kan man göra det. Eh, man kan ändra lite grann men framförallt när det är såna här övningar när man håller på här uppe från bröstet och uppåt med axlar och nacke så där så kan du absolut sitta på stol. Men innan dess så ska jag visa nästa knep som eh, kanske inte så många tänker på. Just det här när man har ont i ländryggen eh, Om man har någonting eh, så att man alltid har ont kanske och man känner att det blir värre efter yogan. Då skulle jag rekommendera det här att testa. Som jag själv gjorde när jag hade väldigt ont i ryggen och hade svårt att sitta i lätt meditationställning. Då kände jag att jag behövde vila från lätt meditationsställning. Och då satt jag på hälarna. På det här viset. Och faktum var att jag satt oftast inte just direkt på hälarna, utan jag använder mig av en större meditationskudde. Så man stoppar in den här, sätter sig. och Då blir det väldigt skönt, både för knäna och höfterna. Och Här, i många yogaövningar, kan man ju sitta i den här positionen med axel övningar, nackövningar, meditationer. Även i andra övningar, det blir lite lite annorlunda. Till exempel i en ryggvridning så här så blir det lite lite annorlunda. Det går ju verkligen att sitta så här och göra många yogaövningar och meditationer. Så det skulle jag verkligen vilja rekommendera till dig som får ont i ländrygg och höfter när du gör yogan och se om det blir någon skillnad. Jag har hört en hel del som har börjat med den här i klassen har varierat lite grann och så alltså suttit på den här i vissa övningar och sådär och de känner att det går mycket, mycket bättre. Så testa det, du som får ont i ryggen av att sitta i lätt meditationsställning. Och sen som sagt, att eh, sitta på stol, gör det eh, om du känner för det. Eh, viktigt, nu har jag ingen stol här, men när du sitter på stol, att du verkligen sitter rak i ryggen, att du sitter en bit ifrån om du har ett ryggstöd, fötterna, stadigt neråt. Liksom. För det är så lätt att man börjar sjunka ihop bara för att man sitter på en stol. Så det här var mina tips för dig som får ont av att sitta i lätt meditationsställning. Jag hoppas att det har hjälpt dig och testa gärna och kommentera gärna nedanför i kommentarerna hur det känns genom att bygga upp och bulla upp med kuddar och sitta på olika kuddar. Det behöver inte vara sådana här kuddar, utan jag har suttit jättemycket på sådana här kuddar. Och då har jag vikt ihop, så här att jag viker ihop och så sitter jag på den på det sättet. Eller bara på den här, rakt av. så så Det var allt för den här gången Jag hoppas att du har fått lite hjälp här i den här videon så att du sitter mer bekvämt när du sitter i lätt meditationställning nästa gång Ha det gott allihopa, vi ses snart igen